Salming, Aero, Kickzone, Tip Curve. Det blir ingen recension på den här klubban, utan vi har ju faktiskt en egen klubba som heter Salming, Aero, Kickzone, Tip Curve, KH Edition. Det är exakt samma klubba, annan design bara. En del tycker våran är snyggare, en del tycker den här är snyggare. Gissa vilken jag tycker är snyggast. Hur som helst, det blir ingen recension på den här, utan gå och kolla på den andra istället. Så visar jag lite skott med den här klubban. Kör vi!